Vi ska titta på en reaktion nu som kallas för en additionsreaktion. Och det är då när alkener eller alkyner reagerar. Och alkener är ju de som har dubbelbindning och alkyner det är när vi har trippelbindning. Och då får vi, kan vi tänka så här att dubbelbindningen, där har vi ju extra hög täthet av elektroner. Och har vi då ett ämne med ganska hög elektronegativitet som alltså befinner sig långt bort här i periodiska systemet, exempelvis brom, i det här fallet Br2, så kommer ju då brom, om den kommer och farande här och kolliderar där, så ja, det händer inte så mycket. Händer inte så mycket. Men om den kolliderar just här där det finns väldigt mycket elektroner, och brom vill ju ha elektroner med sin höga elektronegativitet, så kan det alltså bli så att det bryts en bindning, det bryts en bindning och det återskapas en bindning. Och det återskapas en bindning. Då har vi nu adderat brom till den här molekylen. Och vi såg att det gick precis jämnt upp. Antalet plastpinnar, antalet bindningar är exakt samma före som efter. Så det är bara att det läggs till. Och vad blir då namnet på den här då? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 kol. Vi har 2 brom. Och vi får numrera kolatomerna 1, 2, 3. 2 brom har vi på kolatom nummer 2 och 3. Och det är en hexan. Och börjar vi då bakifrån så blir det då hexan. 2 brom på kol 2 och 3. 2,3 dibrom, glömde jag här nu. 2 brom. Vi kan även kalla den dibromohexan, men nu fick jag inte plats med något O, så vi hoppar det. Men det är valfritt. Vi kan kalla det 2,3 dibromohexan eller 2,3 dibromhexan. Eliminationen, det är när vi gör tvärtom. När vi tar bort grejer och titta, då återbildades då en dubbelbindning. Men det var alltså addition vi skulle fokusera på här nu.